Hej mina vänner, en liten tittarfråga igen. Jag fick frågan här om dagen. Janne tror inte att det går att slå något långt sittande ner. Och då sa jag att ja, jag är ledsen, men eftersom hastigheten för mig i alla fall ligger i mina armar och händer så borde det gå ganska långt i alla fall. Men hur långt går det att slå? Jag hävdar att det går att slå närmare 300 yards, alltså 270 meter, sittande på en stol. Och det ska vi prova idag. För att slå 300 yards så vet ju jag att då behöver jag komma upp i en hastighet av ja, kanske 112-113 miles per hour. Jag måste också träffa bollen rätt bra. Det här är inte direkt min vardagliga uppställning. Men det här visar också en ganska viktig del i det jag pratar om när jag lär ut golf. Jag vill ju att ni ska förstå att hela kroppen kan hjälpa till. Men den snabba delen, den del som får verkligen fart på klubban, är inte i första hand underkroppen som alla tjatar om. Utan vi kan få fart i alla fall. Så genom att försöka göra det här, 300 yards, utan egentligen någon hjälp av underkroppen, så borde, oj, den blir fan lång den. Det säger ju lite grann om min det där kanske är godkänt. Det var faktiskt andra försöket. Så svaret på frågan, det går alltså utmärkt att slå 300 yards sittande. Hastigheten på den var 112 miles per hour, precis vad jag visste att jag behövde komma upp i. Det är fortfarande roligt nog en liten drå. Men det intressanta är, jag fick inte någon jätteförlust av hastighet. Trots att jag alltså sitter på en pall. Det är självklart inte det här ni ska träna på. Men förståelsen för hastighet är viktig. Och det blev ju liksom en del av det där. Tack Janne för den utmaningen. Jag ska prova att slå ett par stycken till. Bara för skojs skull. Så ni som vill hänga kvar, gör det. Men det gick alltså. Vi behöver inte ha en gigantisk höftrotation för att faktiskt få iväg bollen ganska långt. Men vi tar tre till. För det kan ju vara så att det här bara var ren tur. Det här var ju faktiskt lite roligt. Träffar ju inte lika bra. Men den är ju fortfarande okej. Där når jag alltså inte 300 yards. Den där kändes som jag träffade bra. Och det gjorde jag bevisligen. Den karrar nästan 300 yards. Ja. Det där var ju faktiskt lite roligt. Så hur galet den kan vara. Jag hävdar ju fortfarande att överkroppens muskler är det viktiga när det gäller att få upp hastighet. Jag kan inte säga någonting annat. Och nu har jag nästan bevisat det för mig själv lite extra. Jag blir lite förvånad när det faktiskt går så pass långt. Utan att jag får stå upp. Ha det gott allihopa.